Ja, då står jag här tillsammans med Ulrika Ryan och vi är på inspirationsseminariet i Kungsbacka den 3 maj. Och Ulrika, du är här för att berätta om matematik och digitala verktyg. Kan du berätta lite mer i detalj vad du har föreläst om? Jag har pratat om hur man kan lära matematik med datorn som verktyg. Jag har berättat om mitt arbete med eleverna i år 1 och 2 på byskolan i Södra Sandby. Så vi har jobbat med matten och med datorn som verktyg i matteundervisningen istället för papper och penna. Jag vet också att ni har samarbetat en del på skolan med andra ämnen också. Hur har det sett ut? Ja, när vi började med det här på skolan, eller i min klass, så jag och min kollega, vi beslöt oss för att sätta igång med ett arbete som vi kallar för undervisning för den digitala generationen, skulle man kunna säga. Där vi i svenskämnet använder oss av metoden att skriva sig till läsning, och läs- och skrivinlärningen. Och i matten har jag försökt hitta en motsvarighet, kan man säga, där man kan använda samma grundtanke som Arne Tragetton har även i matematikämnet. Mm. Ja, det låter jätteintressant. Hur har mottagandet varit här då? Jag tycker att det har varit ett varmt mottagande. Det har varit många som har velat lyssna på mig och det känns som att det finns ett stort intresse för det här området. Det är ju så i olika undersökningar att det är många som har svårt att få genomslag med datorn som verktyg i matematikundervisning. Och kan du spekulera lite kring varför det kan vara så? Ja, jag har ställt mig den frågan också. Det är precis som du säger, det är ju i matteämnet som svenska elever använder datorn i minst utsträckning. Och jag kan tycka det är väldigt märkligt. För på något vis känns det som att matematik och datorer hänger rätt nära ihop. Jag har ingen bra idé. Anledningen egentligen, en spekulation kan ju vara att det finns få exempel. När jag och min kollega startade vårt arbete så det första jag gjorde var att försöka hitta lite färdiga exempel på hur man kan göra och använda datorn i undervisningen, i matteundervisningen. Men jag hittade faktiskt ingenting. Så att en anledning är kanske att det finns väldigt få beskrivna exempel, konkreta exempel på hur man kan gå tillväga när man vill använda datorn i matteundervisningen. Vad är det för typ av verktyg som du använder? Vad är liksom dina goda exempel här om vi ska sprida dem? Ja, datorn använder vi ju mycket till att färdighetsträning, att spela olika mattespel där man tränar. Men det kan också vara problemlösning och mina elever jobbar nästan alltid två och två, precis som Tragetton säger, därför att jag vill att de ska prata matte. Så det är ett användningsområde. Vi använder iPad och där finns det ju många bra olika matteappar. Men jag har inte fastnat för det precis, utan det vi använder iPad mest till är faktiskt att göra mattefilmer där barnen berättar om olika saker som de har lärt sig och på det viset så kan jag få syn på deras förmågor och de får anledning att uttrycka sig både muntligt och kanske konkret och skriftligt när de gör de här små mattefilmerna. Dessutom så hjälps de åt två och två och det betyder att de hjälper varandra i sitt lärande, så när de spelar in film så blir det både en lärsituation och ett slags redovisning där de kan ge varandra lite kommentarer och hjälp på vägen. Jag tycker att det fungerar alldeles utmärkt och jag tror att barnen tycker det är rätt roligt också. Ja, det här låter spännande. Jag tror också att du har hållit på en del med programmet GeoGebra. Har du använt det här på så små barn också? Ja, det har jag gjort. Och här på inspirationsseminarierna så hade jag tänkt att jag skulle hinna med och berätta lite grann om det också. Men det har jag faktiskt inte gjort. Men GeoGebra är ju ett avancerat dynamiskt matematikprogram. Men man kan använda det med fördel även med yngre elever. Och vi har till exempel jobbat med mönster i matematik. Anthony Furness finns det ju hans bok Mönster i matematiken. Och det kan man använda och göra i GeoGebra. Man kan jobba med koordinater och andra saker också som vi har gjort. Så det fungerar bra även med de allra yngsta eleverna. Ja, kul att höra. Du ska köra några pass till nu. Ja, det ska jag. Ja, och då önskar vi dig lycka till och tackar så mycket för att du delade med dig av din erfarenhet. Tack själv och tack för att jag fick komma.